En dokumentation av det idén. Vad gör han? Ni har fotat. Jaså, han filmar. Jag fotat. Vem var det som blev intervjuad? Det var de. Vad dumt. Det som kändes. Jag tänkte fråga dig om lite saker, vad som händer här på Sigtuna folkhögskola. Ja. Och jag tänkte börja med, hur trivs du efter 2 månader? Jag trivs väldigt bra. Jag har jättebra skolkamrater. Och jag tycker att det går jättebra i skolan. Vad gör du när du inte jobbar här på skolan? Jag sjunger i kör. Jag har sjunger i 2 körer. Jag gillar att röra på. Prata om det då? Ja. Vad blir det för något? Det blir en intervju med varandra om våra favoritsaker. Favoritsaker? Ja. Aha. Känns nervöst. Lite grann. Men vad är din favoritmaträtt? Just nu är det aubergine i tomatsås. Jag tackar så mycket för detta samtal. Jag känner att jag har mycket mer djupa insikter om du är, Pia. Detsamma, Helena. Tack så mycket. Tack. Hej och välkommen. Hur bemöter du ryktena om att du håller på att framkalla ett zombievaccin? De ryktena är helt sanna. Men hur bemöter du då det att, att du terroriserar zombiepopulationen på det sättet? Du utrotar en hel population. Here we welcome Henrietta, who is going to the allmän kurs at Sigtuna folkhögskola. Yeah, my name is Henrietta, and I'm in a Swedish program. Yeah, why did you choose that school? I chose it because I really wanted to become good in Swedish, because I needed a language since I'm living here in Sweden, and I think it's very important to study Swedish. Yeah, so that was why I chose to study here in Sigtuna folkhögskola. The moose is living in the forest. Oh, I did not. Did you know that is a problem? Because German tourists steals the moose signs in Sweden. What? No, they are not. Yes, yes. No, they're not. That's not true. Yes. Så Marcus. Ja. Du tycker om att träna? Ja, det gör jag. Vilken typ av träning utövar du? Gym. Gym, styrketräning. Hur ofta tränar du? På ett ungefär 5 dagar i veckan skulle jag väl tippa på om jag kör varje dag. Ja, berätta hur det kommer sig att du skrev den här boken. Ja, det är ju en verklig händelse. En väldigt traumatisk sådan. Det var jag gick med min vän som heter Plommon Tomat. Ja. Jag var ute och gick. Ja. In your life is a guy wants to be in your life, in your life. FP, församlingspedagog. Trivs bra? Ja, jättebra. Bäst. Ja, hej och välkomna till Sigtuna folkhögskola. Här har vi något så kärleksfullt och varmt som kamratuppfostran, och vi ska demonstrera detta på Alexander här. Så Alexander, varför valde du den här linjen? Nej, men jag tänkte liksom, Ja, det var allt för idag. Vi ses torsdag igen. Tack!